Hej! Ordningsguiden här igen. Idag tänkte jag berätta lite för er om mitt nyårslöfte som jag hade förra året, så 2015. Jag hade nämligen ett köpstoppslöfte, eller vad man säger, köpstoppsår hade jag. Att jag under ett år inte skulle köpa några kläder till mig själv. Jag skulle inte köpa några inredningssaker, mitt kuddar och handdukar och blommor och fluff. Jag skulle inte heller initiera till några renoveringsprojekt. Jag tänkte säga att om min man startar igång några så kan jag ju hjälpa till, det är ju inte så schysst annars. Men jag skulle själv inte hitta på någonting så som skulle renoveras. Mitt köpstopp gällde bara mig, inte min familj och inte andra runt omkring. Så jag köpte ju presenter, jag gick ut och käkade middag med vänner och jag åkte på semester med min familj och så. Men jag köpte ingenting till mig själv. Och varför gjorde jag det här? Ja, men inte bara ekonomiska skäl, alltså det är väl kul att se hur mycket man kan spara och sådär, men det var inte bara därför, utan det var för att jag ville se vad jag hade för köpbeteende, köpbehov. Och lite för att det här köp, köp, köp stod mig upp i halsen. Jag ser ju många människor som har för mycket saker hemma, och det beror ju på att vi ska köpa så mycket saker för att vara lyckliga i andra änden. Men så blir det för mycket grejer för det är svårt att göra så med saker som det inte är något fel på. Så jag ville prova. Och jag stötte på en del problem, naturligtvis, som jag tänkte berätta för er. Första insikten, det var att jag köper nog en del trisslotter. Kommer inte erkänna det här. Jag tycker det är kul med trisslotter. Kul, spännande att sitta och skrapa. Och jag trodde väl kanske att jag köpte en trisslott i månaden. Men med det här så kände jag liksom, upplevde att jag kanske köper 3 trisslotter i månaden. Och det är ju inte så att jag känner att jag har något spelberoende. Men om man tror att man köper en och man köper 3 så är man faktiskt lite snett ute, kände jag. Vad jag trodde om mig själv. Så det var första insikten. Första problemet som dök upp, det var ganska tidigt kom jag på att jag inte kommer kunna köpa några uteblommor. Ställa på altanen. Och det vill jag ju ha. Så hur skulle jag lösa det här problemet? Hela våren. Bara fundera och fundera och fundera. På hur jag skulle lösa detta. Jag hade jord över sedan förra året. Men jag hade ju inga frön eller några plantor. Så att. Jag löste det till slut genom att jag tog en. När jag var på kalas. Så tog jag en sån här frysalis som jag fick på en tårta. Ni vet den här orangea lilla bäret. Om man bara gröper ur den och så torkar de fröna, ska man så dem. Då får man på ett år får man liksom så här höga frysalisplanter där det kommer frysalis på. Det är jättekul, så det tycker jag ni ska prova. Gratis är det också. Och tomat har man ju ofta till middagen och sådär. Så att en tomatskiva gröpte jag också ur, eller tomat, och sådde de fröna. Så det var tomat och frysalis vi hade här i somras. Och då kände jag saknade blommor. Det som blommade. Jag hade inte behövt ha många växter. Men något som blommade kände jag att jag saknade. Vad var det mer som hände? Jo, det är lite roligt faktiskt att jag åkte till GKs, ni vet, i Ullared. Och det är lite kul, jag kanske åker dit knappt en gång om året annars. Kanske. Och nu när jag har köpstopp så åkte jag faktiskt dit 2 gånger. Det är jättekul tycker jag. Och första gången var någon gång typ i april. Och det var med min dotter och några vänner. Och min dotter visste inte om det här. Vännerna visste. Min dotter visste inte om det. Så hon frågade mig, så här, ska inte du köpa något till dig mamma? Nej, nej, nej. Jag är inte alls sugen på att handla någonting till mig. Nej, nej, nej. Visst inte. Det är så kul att gå omkring här. Och bara köpa gladpack och hasselnötter och olika sådana grejer. Förbrukningsvaror. Något. Det var en pärs kan jag säga första gången. Jag bara kände att jag ville köpa. Allting var så fint, allting var så snyggt och allting hade passat så bra hemma hos mig. Men det blev ju ingenting med det. Andra gången jag var på GK så var på hösten. Men då hade jag helt kommit ur där. Jag hade inget, liksom, det var helt okej att bara köpa liksom, ja, förbrukningsvaror. Helt okej. Det är klart att jag såg grejer som, men titta här, det hade varit fint och det här var snyggt och sådär, men inte så att jag kände att jag hade något behov av det. Däremot hände en annan rolig grej andra gången. De har en uppfinnarmässa på
VKs där sådana som har hittat på fiffiga saker gärna vill sälja sin produkt inne på GKs. Får stå och visa upp sina saker. Vi var där och tittade. Och där står en man som har hittat på en grej som man kan sätta på dragkroken till, eller på draget till husvagn och släpvagn. Och eftersom jag kör bägge delarna så tyckte jag ju det här var så fiffigt. Och jag blev alldeles eldologer och stod och snackade med han. Och så frågar han mig, ja men hur mycket kan du tänka dig att ge för det här? Ja, och kan tänka mig att ge en hundralapp. Det här tyckte jag var jättesmart. Då säger han så här, ja för en hundralapp får du två. Och så stoppar han ner två i en påse och räcker fram till mig. Och vad gör jag? Jag fiskar upp plånkan fram med en hundring och köper de här två. Och jag liksom vänder på dem och går därifrån. Fem steg senare bara, men Anna, du har ju köpstopp. God. Och det var inte grejen att jag köpte en grej för 100 kronor, det är ingenting. Och jag menar, jag kan ju både ha och missa de där. Men det var just det att ett sånt här spontaninköp som jag inte ens funderade på. Hur många sådana brukar jag göra i vanliga fallet då när jag inte har köpstopp? När jag bara köper och jag inte ens fem steg senare kommer på att jag egentligen inte behöver den här prytten som jag just har köpt. Det var det som chockade mig mest, att det var bara, jag bara kopplade bort hjärnan och bara handlade. Helt onödigt. Så det var verkligen en lärdom. Kläder är det många som har frågat mig om. När jag har berättat att jag har köpstopp. Nu klarar du inte att köpa kläder. Ja, jag tror inte jag köper så mycket kläder i vanliga fall. För det har faktiskt inte varit ett stort problem för mig. Det är klart att jag har känt att jag har haft kanske behov av vissa saker. Och har köpt något plagg. Strumpor har gått sönder. Jag har haft väldigt mycket strumpor innan. Men nu har de liksom en efter en och strumporna bara pajat. Så att i december så gick jag från tvätt till tvätt liksom för att klara strumporna då. Men det gick. Det är klart att jag kunde gått ut och köpt en paket strumpor. Det är inte det, men det var ändå liksom lite kul att se om det gick. Och det gick ett helt år. Jag klarade mig. En annan sak som hände. Jag har flera favoritkläder. Men en favoritklänning som jag har på mig. Och när jag står på jobbet så kliar jag mig lite här. Känner att, att den har spruckit. Här under armen här. I en söm. Shit. Så vad gjorde jag? Dels fick jag ju stå och jobba så här hela dagen. Jag tror inte det var någon som märkte. Att jag hade sprucken klänning. Men sen. Jag blev faktiskt glad. Att jag hade slitit ut ett klädesplagg. Hur ofta hände det? Aldrig. Alltså jag rensar ju jätteofta i min garderob. Och rensar bort sånt som jag inte använder och inte vill ha längre. Men inte är det för att de är utslitna. Det är för att jag har tröttnat på kläderna eller av annan anledning inte använder dem. Så att det var jättekul. Nu gick jag ju hem och nål och tråd och lagade min favoritklänning. Så den kommer ni få se igen. Men just det att slita ut ett plagg. Det händer inte mig speciellt ofta. Eller händer ska jag säga. Det kanske kommer hända i framtiden. Jo, men jag handlade faktiskt lite saker. Det gjorde jag. I januari så köpte jag såna ullevantar och ullstrumpor som man har när man åker skidor och så. Jag har fått lära mig nu att man ska ha ull närmast kroppen när man är frusen och så. Så därför köpte jag det. I maj så köpte vi en markis till husvagnen. Vi skulle åka till Kroatien. Och vi var där förra året och satt 4 personer under ett parasol. Gick inte jättebra. Så att i år köpte vi en markis och det tycker jag ju är en inredningssak. Så att därför skulle jag inte ha köpt den. Men det gjorde vi. I augusti så köpte jag nya BH-band till min BH. Eller till en av mina BH. Och för jag skulle på bröllopsmiddag och kände att jag ville vara lite fräschare. Så. Jag kände att min BH ville vara lite fräschare. Jag är ju alltid fräsch. Ja. Så då gjorde jag det. I september så skulle jag hålla föredrag och var väldigt nervös, så därför kände jag hade inga skor och jag behövde en ny topp kände jag liksom, så att skorna var ju ett måste men toppen kanske inte var ett måste. Men då köpte jag skor och en topp, för jag kände att är det yttre helt okej så kan jag i alla fall bara oroa mig för det inre och jag ska säga. Och det räckte, jag var nervös för. Och sen så köpte jag, det var ju september också, så köpte jag den här släpvagns grejen då som jag berättade om på Geckos.
Så det var faktiskt det som jag handlade på det här året. Sen köpte jag ju presenter och blommor när jag skulle gå bort. Sådana grejer köpte jag ju då. Och mat, naturligtvis köpte jag ju mat. Jag har fått väldigt mycket insikter under det här året. Som jag berättade, några grejer som har hänt och sådär. Men liksom insikter, vad som är viktigt. Vad har jag verkligen behov av? Och jag, liksom de köpen som jag har gjort. Då har jag ändå funderat igenom det här. Behöver jag verkligen det här? Och jag har kommit fram till att det här med ordning och reda. Det handlar inte bara om jättebra förvaringslösningar. Och egentligen är det ju så här, jättebra förvaringslösningar i början till samlare. För ju bättre du är på att förvara, desto bättre är du på att samla och spara. Tyvärr, det är dagens sanning. Så att, köp inte hem så mycket, så får ni ordning i andra änden. Det är liksom en positiv bieffekt. Man sparar tid och inte springer affären, man sparar pengar och man får ordning. Det är tre ganska bra grejer. Att man funderar ett extra steg, ni vet, som jag inte gjorde då när jag köpte den där släpvagnsgrejen på GKs. Färre spontaninköp. Så jag har kommit fram till att jag tycker det är bättre om man köper tid istället för saker. För tid kostar också pengar. Att vara ledig och inte ha inkomst medan man är ledig, så att säga. Det är inte gratis. Så det är där man ska lägga sina pengar. Använda de sakerna man har istället. Det här var allt om mitt köpstopp för denna gången. Köpstoppet har mynnat ut i en rensningsrush här hemma. Så den kommer ni få se mer av. För jag har kommit till insikt med att vi inte alls behöver alla de här grejerna som vi har hemma redan. Så den kommer ni få se mer av framöver. Men det var allt för denna gången. Hej då!